Hej! Jag heter Kristina Alexandersson och arbetar på .se och är ansvarig för webbstjärnan som är .ses satsning för att utveckla internetanvändandet i skolan. I den här filmen så ska vi försöka förklara för dig hur man gör en källhänvisning i enlighet med Creative Commons. Ja, Creative Commons är ett licenssystem som vänder på upphovsrättens krav på att du måste fråga om lov innan du får sprida, kopiera eller bearbeta andras verk. Så om du i ditt skolarbete på webben Använder Creative Commons licensierat material så kan du använda andras upphovsrättsskyddade bilder, filmer, musik texter fritt utan att behöva fråga om lov först. Allt du behöver göra är att följa licensen och de villkor som upphovsmannen har valt för att sprida sitt verk. En vanlig fråga som vi på Webbstjärnan möter är ”men hur gör man då?” Hur gör man om man vill använda Creative Commons-licensierat material i sitt skolarbete, på sin klassblogg eller på sin webbplats? Ja, grundläggande för alla Creative Commons-licenser är att de bygger på upphovsrätten. Och enligt den har alla upphovsmän rätt att bli erkänd i samband med användningen eller spridningen av deras verk. Det är en av anledningarna till att tidningar till exempel under bilder som de publicerar skriver ut fotografens namn eller bildbyråns namn. Eller både och. I Creative Commons-licenserna finns kravet på att upphovsmannen ska erkännas. Så frågan är, hur gör man då om man vill använda Creative commons licenserat material som man hittar på webben? Till exempel på Wikipedia, eller på Flickr eller kanske på Soundcloud. Ja, I din så vill du lägga upp bilder som du har hittat på Flickr. Men hur ska du skriva för att erkänna upphovsmannen? Ja, det är enkelt. Du ska berätta fyra saker kan man säga. Du ska berätta vad verket heter eller vad bilden heter. Du ska berätta vem som har gjort bilden, vem som är upphovsman. Du ska berätta hur du får sprida verket. Alltså under vilka villkor eller på vilket sätt du får sprida den enligt Creative Commons. Och sen är det så enligt Creative Commons-licensen att du ska berätta var jag kan hitta den här bilden, var jag kan hitta mer information om upphovsmannen och var jag kan hitta mer information om hur du får sprida bilden. Det vill säga om Creative Commons-licensen. Och det gör man ju enklast på nätet genom länkar, eller genom hyperlänkar som man då lägger upp i texten. Så här gör du för att vara väldigt, väldigt tydligt. Du tar en bild som du tycker om. Till exempel bilden Under the Umbrella tagen av K Alexandersson som du hittar på Flickr. Den är licensierad under erkännande icke-kommersiell dialika. Du lägger upp den på din webbplats, laddar upp den på bloggen och sen skriver du ut vad bilden heter, under the umbrella. Du skriver ut vem som är upphovsman, K Alexandersson eller Kristina Alexandersson men du får skriva både alias eller fullständiga namnet och sen talar du om hur du får sprida verket genom att ange licensen och oftast använder man förkortningarna i det här fallet SA. Alltså erkännande, icke-kommersiell, delalika. Och sen länkar du till bildens plats, till upphovsmannens profilsida på flickor och så till Creative Commons-licensens beskrivning. Om du vill lägga in ljud i en film som den här till exempel, du kanske vill ha den här låten utav Optimum Vulnerability som heter The Big Job. Då lägger du in ljudspåret och sen lägger du information om vad musiken heter, vem som har skrivit den samt hur du får använda den och sprida den vidare. Oftast gör man det i sluttexten i förhållande till eftertexten men du kan också lägga det i samband eller under. Texten, om du vill. Kan man inte lägga hyperlänkar i filmen så är det bra att lägga det under filmen i samband med att man kan ta del av filmen. En annan sak som kan vara bra att veta är att om du väljer att bearbeta ett verk som ligger under Creative Commons som till exempel den här bilden utav K. Alexandersson då bestämmer sig Jesper för att han vill bearbeta den och lägga till en liten fin illustration. Ja, då kan han göra det eftersom det tillåts enligt licensen. Och sen så lägger han upp information om vem som är, vad bilden heter, vem som är upphovsman och hur han får sprida den. Och sen så lägger han också till informationen om att bilden är bearbetad utav en tapir som är Jesper Wallerborgs alias på nätet. Så för att sammanfatta, när du använder andras verk som är licensierade under Creative Commons så ska du följa licensen. Du ska berätta vad verket heter och var du hittade verket med hjälp av en länk. Du ska berätta vem som har skapat verket och var du hittade information om den personen eller var andra kan hitta information om den personen. Och du ska berätta hur du får sprida verket genom att ange den licens. Ofta använder man förkortningar och sen länka till licenstexten så att den som kommer efter och vill använda bilden eller musiken eller filmen vet hur den ska kunna sprida det vidare och vad den får göra och inte göra med det material som du har använt. Vill du lära dig mer om Creative Commons då rekommenderar jag att du tittar på vår andra film som handlar om vad Creative Commons är. Annars så ser vi fram emot att se ditt skolarbete fyllt med Creative Commons licenserat material på webben. Tack!